Ska vi köra Miss Fortune support? Vi gör det. Så. Oh, där. Backa, backa, backa! Vänta! Bra jobbat. Så jävla värt. Oh. Nej, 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 nej. Åh, oh, nej, det går. Okej. Okay. Det gick. Lol. Jag ultar uppe, jag ultar uppe, jag ultar uppe. Frågan är om jag ska gå för en... Åh, oh, jävlar, hon gör skada! Fick du henne? Nej, Karki styrde. Oh fuck! Kan vi gå runt? Oh, jag har heal också på. Yes! Nice! Oh, du dog av min kill. Den är fel ett spök. Och så där! Och jag missade! Haha! Här kommer den ult mitten. Oj, jag hittar Twitch! Nej, jag når inte! Fuck! You're a fucking idiot! Vad, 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 vad? Braum i topp. Varför går Braum bot? Oh my god, nej! Tog han min supportplats? Måste jag gå topp då med supportruner? Antagligen. Ah. Är det? Inget WB! Kom igen, kom igen, kom igen! Oh yes! Vänta, dödade du? Hon gick in tower! Oh my god! Nu kanske jag har en chans nu när jag har lite standard armor dive test. Fuck! Jag går ner för draken, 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 draken. Jag kommer, jag kommer. Stoppa honom, stoppa honom, stoppa honom. Ooh! Nice stil! Ah. Oh shit, han kom till! Oh my god, nej! Fel masteris. Shit. Och så Q på det där. Nice! Okej, okay, ja, du missade det. Oh, no. hopp in, hopp in. Yes! Oh! Nu, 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 nittan, nittan. Nu. Nu missade. Ja, oh, jag fick henne. Perfekt. Nice! Okej, okay, han är två mot en blind. Oh shit, jag vet inte bättre på det där. Han healar i alla fall. Nej! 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 Hur mycket hade han? Hur mycket jag hade såg han? Inte, men det var inte mycket! Jag backar. Fuck this shit. Kör, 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 kör. Så, det kom by. Åh, oh, jag överlevde fan. Jag dör, jag dör. Jag blir executed, okej. Okay. Spurf. LOL. Det är så nice. Happy feet, wombo combo. Nice. Oh, nice knock up. Så du combo. Wunderbar.